där. Okej, då är jag minor. Hallå, nu ska vi köra lite Hunger Games med David och King. Yeah! Jag kallar det för David och King. Yeah! Kit. Ja, jag är minor. Oh! Vad snabbt de här går ut. Men hacka inte, för då tar det på. Ja, är det så hela tiden? Jag kommer göra så här då, så jag får tillbaka. Men jag så här då, början. Så här. Kit miners kommer hela tillbaka. Ja, men då kollar vi efter bra saker. Jag vill hoppa. Ja. 30 sekunder. Skynda. Ja, ja, men den startar ju då. Ja, jag vet. Ah, vi kan bara springa runt lite. Jag går det här hållet. Ja, jag hittar får. Som ni ser har jag barbarien. Och han Rickard. Rillard Swedish har minor. Ja, alltså. Okej, okej. Då börjar jag. Okej, stå still. Okej, var är du? Jag hoppar där. Nu måste vi bara hitta varandra. Jag hoppar där. Kan du, vänta, vi... Ja, oh, jag ser dig. Jag är precis över dig. Ja, oh, där, jag ser dig. Hoppa ner. Det, okay. Det är Hangens. Du bestämmer. Vi var hit då. Mm. Och den är redan börjat. Upp hit då. Huh. Upp. Jag laggar lite min dator. Det. Kom nu. Ja, där är du. Jag tar lite sten härifrån. Nej, vi fortsätter rakt framåt. Okej. Ja, det var en skull. Nej, ska vi döda? Nej, vi tar järnet. Det är stenen finns den. Och där är kol. Ja, vi tar stenen fort. Ta stenen. Jag tar trä. Ja, bra. Här. Alltså mycket sten jag hinner. Det är en kille här som försöker ta din... Hej, Bennes! Kan inte vara saker? Nej, jag var. Varför kan jag se bort den för? Jag har 18, 20, jag har 12. 22. Alltså, plankor eller? Mm. Då måste jag göra mycket mer. Vad är det? Nu är typ 20 sekunder kvar så får vi springa. Här, vart är du, vart är du? Ge mig en sten, ge mig en sten. Kom in då. Jag tar stenen, han tar stenen. Jag har det. Så. Nej, jag tog mitt crafting table. Jag hatar dem. Okej, ta lite kol då. Jag har råd med en till så. Nej! Vänta, vi springer där 20 sekunder kvar. Alltså nu, spring. Nej! Var är du? Jag gör ett svärd. Två svärd till oss. Var? I, där du var förut. Var där? Jag måste skynda! Jag har! Här, jag måste ha svärd. Okej, då dödade honom som är här nere. Vänta, jag ska bara... Vart är han? Han är här nu. Ta honom. Nej, han crouchar så vi kan inte se honom snicka. Jag kan inte se hans name tag. Aj. Du ser det? Ja, där är det. Nej. Hugg här, hugg här. Fy hugg den där! Okej. Fort. Oj, fel. Han smiter. Ja, de är tre stycken då. Två. Åh, oh, järn. Järn, man kan du missa järn. Jag sa det. Och så hugg dig till den där killen. Där järn. Var är killen då? Där nere. Han är död. Nej, där, ser du. Nej, men du får den. Här, ge mig en prick. Här, du får den. Där får du. Och han är bakom, han sprang förbi.
Just ni tar gruppet höger. Nej, här kommer ingen vart. Okej, här kommer ingen vart. Ja, men jag såg han här. Här. Oh, igen! Snyggt. Jag har 3 här. Och... Jag har 2. Och han är precis där! Han är precis där! Det, akta! Han är precis... Han är crouchar. Det är jag också. Akta. Jag vill crouchar. Vi kan inte göra hans name tag. Ja, no. Jag dog. Hur dog du? Jag dog något. Ja, jag tog allting. Jag tog allting. Åh, vilken sak inte det. Han hade iron sword. Den tar jag. Ja, jag orkar inte. Jag vill bara köra den när man tror. Okej, vi går in på samma igen då. David. Kan vi köra survival games? Ja, visst, vänta. Bam, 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 bam. Ja, okej, då kör vi. Bam, bam, bam. Vänta, jag ska bara klicka. Ja. Ping. Va? Klickt. Jag tryckte på survival games. Nej, jag kom tillbaka. Ja, vi kör hand games. Okej, jag tycker nu. Där, jag måste vänta. 8 sekunder, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu! Jag kom inte in. Inte heller. Jag vill på Survivor Games då. Nej, inte heller. Jag kommer in. Vad har du? Jag kommer in om 10 sekunder tror jag. Hoppas jag. Kom in. Ja, gå in. Ja. Här är jag, här är samma. Jag. Ja, vi är samma. Du är där. Okej, kan jag vara barbarin här? Ja, jag är miner. Yeah. Spelar du fortfarande? Ja. Här ska jag inte göra. Då gick det bara 7 minuter. Jävlar, det här var inte bra. Nej. Arash, what's your Skype name? Arash, what's your Skype name? Okej, den här gången kör vi HG och den här gången är jag miner. Nästa gång kommer vi köra... Hur står jag på den här utan att croucha? Nästa gång ska vi köra Skywars. Ja, det ska vi. Vad bra. Ja, och då hoppas jag att vi kommer på samma ställe. Ja. Ska vi teama? Nu kör vi. Nu är det. Jag vet inte vad som på. Ja, nu kör vi. Okej, jag trodde jag kunde se dig. Vänta, jag hoppar upp på högsta jag kommer. Jag ser dig, jag ser dig. Okej. Här är jag. Jag kan inte se dig. Är du på mig eller? Ja, där. Jag springer här. Across the desert. Åh, oh, min kyckling, min kyckling. Ta den. Där kör vi. Spring, spring. The chicken is dead. Spring bara framåt. I 2 minuter sträck. Jag får ha så mycket hunger nu. Nej, nej! Åh, herre, Ivan, var är det? Jag tar det! Ja. Åh, herre, mycket mer! Vänta, jag bygger upp mig! Vi behöver ju trä. Fast jag tar Ironet. Bygg upp det och ta trä! Ja. Fort. Jättemycket. Jag måste hitta en bra här. Ja. Kyckling. Åh, så mycket kyckling är här. Men ta trä. Okej, okej. Där. Så här, kasta ner till mig. Men jag har inte... Ta bara, ge det bara till mig. Okej, okej. Okej. Ja, där är du. Throw it.
Jag vill hämta ett bord. Nej, 30 sekunder, 30 sekunder, 30 sekunder. Okej, kom ner hit, kom till mig fort. Här, du får lite trä. Tack, men kom in här. Vi ska bygga in den här saken. Vi måste sätta saker. Ja, jag har dirt, så jag kan sätta den framför. Ska gömma oss inne här. Åh, vänta, jag måste in. Ah, jag måste in. Då måste jag gräva ner baksidan. Här måste jag gräva då. Ja, vänta. Ah, shit. Det är svåra. Sådär, sitt för. Åh, vad är det? Ah, ja. Nej! Jag har furnace. Ja, bra. Har du crafting tablet också? Nej, du har det i din hand. Nej. Jo, det har du visst. Jag kan se det på min skärm. Ja, men det är inte jag i alla fall. Iron ore. Nej, kan du gräva ett block här? Vänta, jag ska bara kolla om man ser det. Nej, det är inte. Gräv ett block där. Där. Jag måste gräva ett block. Ja, där. Du har crafting table. Akta. Där, du såg ju det. Här, du får ved. Och jag har två iron ingots. Jag behöver inte det. Jo, ta dem. Jag har två iron ingots, så jag kan göra ett svärd. Ja, gör ett svärd åt dig. Jag har här. Kan jag få lite pinnar? Sådär, ja. Du kommer! Oh. Hon är där! Hon är där uppe. Nej, kan du ta, jag försöker. Jag har ett svärd. Hjälp mig då! Jag tar ju! Hello. Sorry, jag försöker göra ett svärd. Det här går jättebra. Okej, okay, den här gången kör vi Skywars. Jag ska bara se, jag fick en birch sapling. Vad hade du i ugnen förresten? Okej. Okay. Skywars. Är du beredd? Ja, 1, 2, 3. Japp. Va? Jag kommer tillbaka. Japp, jag med. Ska jag köra walls? Vi har Steam. Va? Vi har Steam. Steam? Spela Steam. Ah, ja. Okej, bra. Go try the walls. Yes. Tryckte. Nej. Tryckte precis. Nej. Ja, vi kör väl Skywars då. Det här kommer ta ett tag. Flicking. Ja. Nej. Kom in. Du skämtar. Kom igen. Vi kör Hunger Games, tror jag orkar. Nej, kan vi inte köra Nexus? Nexus, vad är det? Ja, Nexus testing ahead, står det. Vad är det? Och så Delta till höger. Delta? Ja, där. Ja, jag är inne. Okej, jag ser dig. Och så trycker du slash join. Slash. Jag är röd. Jag är blå. Oh, det matchar vi varandra. Oh. Och se hur det här går då. I think I kill you. Vänta, du är blå. Ja. Så himla många blå här. Hej, du vågar inte skjuta på mig. Nej, du vågade. Nej, jag dog. Jag funderar. Jävlar. Ni förtrycker vår bas. Ja, oh, jag fick honom nästan. Aj! Aj, everybody! Oh! Jag måste ha dött från mig. Nej! Oj, jag träffade honom! Jag. Nej, jag träffade dig! Nej, jag slog ner dig. Fy fan, Rodde. Jag tänker att det är så hårt.
Jag håller på att komma hit nu, så varsågod. Jag är inte till fas. Edward! Då Edward! Här är headshot. Oh yeah! Headshot's gonna celebrate! Aj! Alltså, du sköt på mig! Alla i ditt lag bara sköt på mig, det är fusk! Aj, jag dog. Det är så bra. Jag vill döda den. Det är typ bytt sidan nu, eller vad? Ja. Stå still. Hej. Stå still. Stå still, aj. Stå still. Stå still. Oh yeah, hit. Aj, jag kommer dö. Aj då. Ni är tre mot mig, det är fusk. Varför ni fuska? Han laggar. Jag är så här skiten. Åh, vad många ni är, vad många ni är, vad många ni är. Där är du! Kan du ta bort det där? Jag kan inte ta bort den där saken och hugga han just nu, jag är ledsen. Där är du! Då! Jag kan inte se dig! Alltså, jag skjuter dig i vattnet, aj fan. Åh, jag träffar någon! Där är jag. Jag vet! Aj, du skjuter mig! Åh! Alla andra i ditt slag skjuter mig! Kommer bakifrån? Nej, jag har inte dör. Tråkigt. Aj, aj, aj! Aj, Tornado! Tornado, var lite snällare. Jag vill ta dig! Var är du då? Jävlar! Åh nej! Det är Matt! Det är Matt! Ska se om han kommer ihåg mig. Alltså, är det shit om mitt som jag inte gillar? Jag vet er bas. Nej, det är han. Det är du. Det är du. Fy fan, vi hatar dig. Det var någon som heter Mitt eller Matt. Jag tror det är han som är med i mitt lag. Nu kör vi bas. Han var tre gånger rad med i mitt lag. Och han försöker alltid gräva under mig och sen ha dirt över. Så jag dog. Det är så jobbigt. Gravel. Men det är väl gravel? Ja, men det är så. Jag är grus. Aj! Oh. Okej, var är du då? Jag är bas. Jävlar! Aj. Jävlar, det var väl riktigt. Run! Jävlar! Ja, jag kan se det, jag kan se det! Skjut emot dig! Ah, shit, jag kommer dö! Träffa, jag ska träffa dig och göra sista slaget! Du kommer dö! Du är upptryckt mot en vägg. Aj! Någon skjuter mig. Där är du! Ser du mig? Ja, jag måste sluta få den här personen så... David, säg hej då.